Vad är det som gör att de här två, tre är bäst? Alltså, är det torkarfunktionen det mest? Det är det viktigaste i vår test. Det är 50%. Sen är det montering och sen är det hur de står emot kyla och salt. Mm. Kyla har alla klarat och det är väldigt bra i våra breddgrader. Nu snackar vi om minusgrader. Ja. Mm. Ja. Men just hållbarheten är ju en sån fråga. Hur länge håller de? Jag var lite chockad när jag tittade på det här första gången. De flesta tillverkarna säger byt efter ett år. Mm. Det har jag personligen aldrig gjort. Inte jag heller. Nej. Så, men man kan säga att de moderna borde klara sig ungefär två år. Okay. Men det är en förslitningsdel. Och även om du inte kör särskilt mycket så åldras de. Mm.